Där till semifinal detta efter en enkel seger mot Atomic. Razer fick fjädern att flyga på Robot Chicken. Men det var Pussycat som ändade deras lidande. Pussycat sen vidare till den stora semifinalen. Vi är tillbaka igen med Robot Wars. Det här är programmet som vi hoppas att ni numera inte kan klara er utan. Om ni inte redan visste det så har vi 20-talet program åter den här säsongen. Vi har 16 delhit med 6 nya utmanarrobotar i varje program. Det vill säga 96 robotar byggda av galna entusiaster. Och om ni har tur så bjussar vi också på 4 specialprogram. Dessutom får ni se 2 stora semifinaler och en riktigt stor slutfinal. Alltså det här handlar ju om en extremsport. Alltså. Lagen lägger ner enormt stor energi på att skaffa de bästa tänkbara komponenter, bästa motor, bästa hjulblad, bästa uttrampningslager, bästa vapen. En sån är ju bra att ha, eller hur? Absolut. En del vill ha gummi, en del vill ha plast och en del vill ha plexi. Och sen så slänger de ut dem i arenan för att låta dem krossas, förstöras av medtävlande robotar och sen till slut hamna i husrobotarnas käftar. Är det vettigt det? Du kanske inte tycker det är vettigt, men jag tycker att det är roligt. Och sen, jag försökte själv vara med en robot. Det ska bli väldigt intressant att se hur det går. Men först tror jag vi ska sätta igång med de riktiga tävlande och se vilka utmanarrobotar vi har idag. 21 rankade Diotor tar sig an Bolt from the Blue och Ming 2. Men allra först Firestorm 2 mot The Morg och Scar. In the pits from Leamington Spa, Scar. Ferocious cutting blade at the front there. They're going to shred everything inside, apparently. Now, this is the Morg team with their wonderful philosophy. Boys never grow up. Their toys just get more dangerous. Here they are on Robot Wars. Hilarious, though, coming from the guys that told me their 2 tactics were 1, run away, and 2, hide in the pits. The Firestorm team are back. Hello. Guys. Now, there was a potential drama here because you came in slightly overweight. Yeah. What have you done to counteract that? Changed a couple of the batteries, taken some of the bigger ones out and put the little ones in. Okay. Replaced these metal balls with these plastic balls. Well, it's all in the balls on Robot Wars, is it not? Ah, yes. I love the smell of fear in the morning. Let the wars begin! Och där är de, fansen som gillar förstörelse och kraschande robotar. From Leamington Spa, Scar. För att lämna R, ett antal bultar på ett snurrande hjul längst fram. Vill framförallt ge sig på Hypnodisk. This is our robot Scar. I'm Chris. That's Tony, my brother. Hi. We've got a 3mm outer steel shell. We have silicon-filled tyres. We also have on the front, we have a 6-bladed heavy wheel on the front. We can also run inverted with the steel balls on here. From Swansea, Morg. Skal av kevlar, farliga gafflar i fram och på grund av dess form med väldigt låg tyngdpunkt. Hello there, we're the Morg team. This is our body made of Kevlar. I'm going to take this off, boys. And inside you'll be able to see that at the back we have 2 motors here off a Scania truck, which are controlled by a control card here. We've got our servo controllers here and the actuator which operates our weapon. This actuator comes off an orthopedic bed, and our weapon at the front is then linked to that with our aggressive spikes and protection using the aluminium checker plate. Thank you. From Durham, seed number 5, Firestorm. 3 förra säsongen, kolsyredriven flipparm från en brandsläckare och 80 lättmanövrerade kilo med hjälp av go-karthjul. Detta hände den förra säsongen. Du kan se kraften hos Firestorm 2. Titta, de använder sin flipparm. Men det lyckades inte när det var upp till bevis mot Chaos 2, Firestorm. Vilket lämnar arenan långmesa. Right, we're back here for another war with Firestorm 2. And this year we're going to win.
Hi, Graham Bone, Alex Mordew, Firestorm 2, bigger and better than the last wars, bigger gas supply, bigger rams, bigger batteries, bigger motors, bigger and better. We're here to win, we're here for our revenge on Chaos 2. Roboteers, stand by. Här har vi dem då. Scar, The Morg, Firestorm 2. 3, 2, 1. Activate. Firestorm 2 till vänster, The Morg till höger och Scar längst fram. Scar som får sin riktig smäll på en gång utav Firestorm 2. The Morg ger sig in i leken också, men ja, jag vet inte. Ja, jag tycker det ser ut med som en Skogaholmslimpan där, mål. Men Firestorm, den gillar jag. Den kostar 30 000 att bygga. Firestorm som fortsätter att jaga The Scar först och främst. Scar som har lite problem känns det som med sina vassa tänder på hjulet som snurrar längst fram. Kom igen, The Morg. Den har ju svenska delar ändå, vet du, från Scania. Firestorm 2 ger sig på Scar igen. Scar flyger som en vante här runt, men den ser inte ut att bli speciellt skadad. Så, flippa nu. Oj, där rullar Skogaholmslimpan. Oj, oj, oj. Här har vi det igen. Firestorm 2 är ytterst effektiv när den vänder runt The Morg. Som, ja, den ser lite grann ut som en sköldpadda som ligger på skalet. Ja, det roliga är alltså den är ju äggformad för att den ska rulla tillbaka. Och det gjorde den ju inte där. Nästa man till rakning då för Firestorm 2, det är Scar igen. Scar som ser ut att vara svår att förstöra, men den verkar lite tandlös. Det kan man väl säga, för den där såklingan fram har väl ingen riktig funktion, tycker jag. Jaha, nu är de stora grabbarna ute. Sir Killalot. Där får han lägga Skogaholmslimpan där. Nej, inte där, utan han ska väl kanske bli rostad helt enkelt, eller? Ja, rostat bröd! The Morg är illa ute nu när den sitter i klorna på Sir Killalot. Här har vi det hela från Killalots egen kamera. Och här har vi Firestorm 2 som fortsätter att piska Scar med sina tandlösa tänder längst fram. Har vi inte gjort någon skada känns det som. Sir Killalot. Ja, det är inte kul för Morg-teamet. Titta där, Morg kommer på rätt köl igen, men han har varit borta för länge. Cease. Well, the Morg gets cremated. Scar and Firestorm through to the next round. The defeated Morg team, the boys with the toys, but your toy wasn't quite dangerous enough. No, it wasn't. I mean, we had our roll system which rode up against the fence, unfortunately. We always knew that was going to be our sort of weakest point, but he couldn't flip us. We got a really good low centre of gravity. We're gutted that we're out. We're absolutely gutted. And you could see we could drive off right at the end there. So, we're obviously working. We're unlucky in this occasion, and we're going to come back for a grudge match, and he's going to be having it, I tell you. Now I hear you boys were very keen on the cocktails and the karaoke in the bar last night. Yes, and old Tom Jones, he served us well last night, and Delilah and all the rest of it. Morg borta, Firestorm 2 och Scar vidare. Nästa upp är Detour tillsammans med Bolt from the Blue och Ming 2. Well, it's all happening here in the pits just moments before the melee. Ming 2 here is getting gassed up. These guys went out in the last wars in the first round. Yep, should do better this time. Good luck. Good luck to them. From the Lake District, we've got a Bolt from the Blue. Now, apparently, if I stood on this, it would lift me right up to the ceiling, which is, what's that, 50 foot, something? It's a long way. It's a long way. There's a team from Ireland here called Detour, and they might not even make it to the melee. Something has gone wrong. Peter, what's happening? We had to replace our speed controller because we had a little accident with How long is it going to take you? Because you haven't got long. But I'd say another 10 minutes. And then we have to retest and re-rig it. So 10 minutes until we're to be on in 10 minutes. From Kendall in the Lake District, Boats from the Blue. Har en flipper som lätt kan skicka iväg en motståndare med hjälp av tryckluft. Toppfart på 16 km/h, men har de tillräckligt med spets? Right, this is my robot, Bolt from the Blue. I'm James Proctor. My teammates are Chris Ellery and my dad. Its weapon is a pneumatic flipper, which is powered by compressed air, which can lift around half a ton. It's powered by wheelchair motors, which can pull a Metro, which we did several times. We've got
compressed air cylinder at the back, which powers the weapon. The way we control it is we've got mechanical speed controllers rather than electrical, which tend to go wrong less with both. And for traction, we've just got some foam wheels. From Dublin, seed number 21, Dietor. De har lyckats igen, de irländska pojkarna, med sin prickiga päls som lätt brinner. Minimal markfrigång och en spik i fronten. Förra säsongen var det problem för Dietor. Roboten helt nerplockad när man passerade tullen på resan från Dublin. Firestorm gav dem till slut på pälsen. My name is Kieran Bourne. This is Pete Redmond. This is the robot Dietor, and as you can see, 4 again. This is the weapon, and Pete will tell you about the weapon. Well, this year the weapon is improved. It should be twice as fast as it was last time. The motors are slightly faster as well, so we've got a little bit more power and a little bit more go. From Bath, Ming 2. Toppfart på 24 km i timmen för den tyngsta i hitet. 2 spikar på varje sida och dessutom en flipper. Mings möte med Mortis från den förra säsongen. Då hade Ming ett något annorlunda utseende. Här fick den stryk mot Mortis när deras klinga föll av. My name's Andrew, and these are my 2 sons, Alexander and Oliver, and this is Ming 2. We're back to fight another war, and I hope we'll be a bit more successful than the last one. We've got a much meaner machine. This is Ming 2 with the flipping platform in the middle. It works both ways up. I've got a mechanism at the front to enable me to get underneath other robots so that I can flip them, and I have 2 air-driven spikes on the side, which I hope to inflict some serious damage with. Roboteers, stand by. Bolt from the Blue med sin flipparm, Dietor med sin farliga spik och Ming 2 med spikar på sidorna. 3, 2, 1. Activate. Bolt from the Blue längst upp i bild. Ming 2 till vänster. Ming 2 som direkt ger sig på Dietor, de irländska pojkarnas något speciella skapelse. Den där Dietor, den måste hämta inspiration från familjen Flint, eller hur? Med den här pälsen och allt som teamet har. Och jag vill verkligen lyckönska Bolt from the Blue. Det är första gången de är med. Dietor fortfarande åt fel håll så att säga och farligt nära flamgropen dessutom. Det kan inte vara speciellt lyckat med det här tyget som de har runt omkring karossen. Det måste ju vara varmt att vara över elden, eller hur? Jag vill verkligen se Ming, för den ska ha en mycket kraftig flipp. Ming 2 som nu tar sikte mot Bolt from the Blue. Där provar han att ramma honom i alla fall, men inget lyckat försök till anfall den här gången. Titta, Sergeant Bash! Sätter han inte eld på Dietor. Det ser ut som de irländska pojkarna ska få åka hem tidigt den här säsongen. Cease. Tråkigt för den annars så populära Dietor att redan nu få avsluta det här. Refbot fram och släcker elden. Dietor start the long trek home. A seed goes out. Ming 2 and a bolt from the Blue go through. Oh, Dietor, you fought and fought to get here. You missed your boat this morning from Ireland. Then your weapon wasn't working. You were overweight. You had to change the top. And it wasn't working as a self-righting mechanism then. So what chance did you stand? Well, we didn't really have any chance with no chain. 30 seconds, we could have got an extra split link in, but we didn't even have 30 seconds. We had to go. That's the out of time, you know. Oh, I'm still obsessed with the fur as ever, though. Oh, yeah, it's happening. Yeah, we still have gallons of it in there. Yay, fur bikinis all round. Irlands egen familjen Flinta Dietor borta tillsammans med The Morgue. Firestorm 2 tar sig an Bolt from the Blue. Scar möter Ming 2. Graham and Alex, the Firestorm team. Now, you guys are pretty well equipped with engineering sciences sort of education, aren't you? You're doing a degree in mechanical engineering. And you're computing and electrical engineering. 2 separate degrees. No, joint degree. Joint degree. And you're both only 21. Yeah. But here you are. You've done incredibly well so far. And I have heard that your pneumatic flipper has got more flips in it than Chaos 2. Yes, that's true. So if you actually had to go head-to-head with them, you might be in for a chance. It could be. You could go all the they're more way. powerful, but we can flip more times. Excellent. So, possibly. And you're feeling okay for this war now? Reasonable. We've got a dud battery in there, so
it's touch and go, but I think we should be all right for this round. Okay. Well, you're seeded 5th, aren't you? Yeah. So do your thing. You're not really techies, are you, Mulan? You're a bit intimidated earlier about all that. Just build it in the garage, you know. Built it in the garage. Just a hobby. Yeah. I think you've done very well. Let's see what you're made of. Doesn't stand a chance, this robot. Doesn't stand a chance. It's going to get battered. There's no chance. Roboteers, stand by. Trots en störande Craig Charles, Firestorm 2 mot Bolt from the Blue. 3, 2, 1. Activate. Firestorm 2, den röda och gula roboten mot Bolt from the Blue som till största delen är svart. En sak man lägger märke till direkt i den här matchen är att de har väldigt liknande utseende. Frågan om det här kommer ta ut varandra när de ska försöka vara aggressiva. Nu åker de bäst bara nosar på varandra. Då kan jag passa på att berätta att han som kör den här Bolt from the Blue, James Proctor, vet vad han håller på med på fritiden? Han skjuter leduvor och håller på att leka med datorer. Plus att han har 2 fina husdjur också. En get och en gris. Då vet vi allt om James Proctor, föraren av Bolt from the Blue. Firestorm 2 fortsätter att åka mest runt omkring. Han är inte speciellt aggressiv så här långt i alla fall. Och just nu tycker jag nog att Bolt from the Blue leder lite grann på poäng. Det ska bli intressant att se vad domarna kan tycka om en sån här sak när de åker omkring och bara nosar. Det är mycket intressant. Vad är det domarna tittar på igen? De tittar på ett par saker som är mycket viktiga. Och det ska vi säga, det är det här. Stil, kontroll, aggression och skada. Där aggression och skada är de 2 viktigaste sakerna. Här har vi då Firestorm 2 som är uppe och klättrar på Bolt from the Blue. Har blivit lite mer aggressiv under andra halvan av det här hitet. Och nu visar sig gropen. Nu öppnar den. Nu ska någon ner. Men vem? Jag gillar Firestorm lite grann faktiskt. Ingen av robotarna har något egentligt övertag i det här hitet. Här klättrar dock Firestorm 2 upp ovanpå Bolt from the Blue ytterligare en gång. Kanske kan det räcka för att domarna ska bevekas här så småningom. För det ser inte ut att bli något annat avgörande just nu. Sista försök från Bolt from the Blue innan det hela ska avgöras. Troligen då från domarbänken. Har gått lite grann i stå där hittills just nu. Men båda förarna försöker så gott de kan. Titta här hur de kämpar nu åt varsitt håll. Där Firestorm 2 får kämpa ordentligt. Den har ju sina go-kart-hjul som gör den väldigt lätt manövrerad. Men den har inte lyckats med det som den vill, nämligen att få in nosen in under Bolt from the Blue och därmed använda sin kraftfulla flipper och sen vicka den åt andra hållet. Och det är ju så här, bägge är extremt låga, det är svårt att komma under. Vi går mot ett domaravgörande, du ser klockan nere i bildkant. Vad kommer domarna att säga om den här matchen? Cease. Ja, det är allt för jämnt för mig att avgöra. Det hela går till domarna. Well, that was more like Torval and Dean than mechanized mayhem. The audience aren't cheering, they're throwing flowers. Anyway, it's gone to the judges. But while they make the decision, let's have a look at some of the highlights of that last battle. Ja, vi ska göra vårt bästa för att hitta dem. Det var mer ställningskrig, kanske en dramatik i det här hitet. Firestorm 2 backade undan väldigt, väldigt många gånger här. Och klättrar på Bolt from the Blue som för en gångs skull då fick möjlighet att använda sin flipper. Här är fler försök från Firestorm 2, men de flesta gångerna slutade med att den helt enkelt passerade över. Där sitter de, Martin Smith, Noel Sharkey, Myra Wilson, våra domare. Hey, nervous lads? Yeah. Nervous? I feel like a boxing referee here. Although you hardly laid a glove on each other, did you? But we've got a judge's decision, and the winner is... It's Firestorm 2! Well done, lads! Well, you're a very popular robot, but if it was a boxing competition, it would have been a no contest. You never really got going as far as a fight goes, really, didn't it? It was more like a dancing competition. You really did. I know he didn't, but he lived to fight another day, didn't he? Yeah. I mean, it just seemed like you were so well matched as robots. Same shape, same kind of arm mechanism. It was just like too well matched, really, weren't you? Yeah, well, he couldn't, get us. He couldn't get you. No. But never mind. Yeah. They got through. You didn't. But you'll be back next year, won't you? Well, maybe. Yeah. Ooh, maybe. Well, we'll see. Both on the blue, ladies and gentlemen. Firestorm. Yeah, it was great. Wow. It was reasonable. I mean, we didn't really get any sort of punches in, as you said, so we just couldn't get underneath them. They was too low for us. Well,
Well, you're through to the heat finals, though, so you... Yeah, you happy look about forward- that. Yeah, and there's like hardly any damage to the robot. In fact, no damage to the Nah, robot. it's all superficial. You could progress a bit further. Yeah, couldn't you? yeah, I think so. All right, well, good luck. Ladies and gentlemen, Firestorm 2. Thanks very much. They're booing you, boys. They're booing you. They're not happy out there. Graham and Alex. Now, do you think that was fair? I think it was probably fair. I mean, it was very difficult to call that one. I think it was fairly lucky that we got through. I think we hit them more times than they hit us. But And that's they what did did it. lift us up at one point, but they didn't get us over. So I think if they'd gotten us over, they would have won. But I think we Right. hit them more times than they hit us. And we were talking earlier about your lifting arm here, which Yeah. has got more flips in it than Chaos 2. but Yeah, it didn't really come use into it. play, really, did it? Why Years not? ago. Did you operate it? No, we weren't under them far enough, so there's no point in lifting it up. I see. Well, hopefully we'll see more of that later on. You're through. Yeah. Now, you've done well, because you started on Lego, didn't you? On technical Lego from a very early age. Yes. And that's where his mechanic skill has come from. And you're proud of yourself, boys. Yeah. Reasonable. Yeah, I mean, we did well in the last wars, and we're here again for this wars, so see how it goes. Any changes for the next round? Just beating this flat. Yeah, beat the wedge flat. So you can get under them. Yeah, that's it. Okay, we'll look forward to seeing that then, seeing some flip action. Thank you. Okay, thanks very much. The audience booed that decision vehemently. So they should. Yeah, we were cheated. You weren't beaten, were you? No, we weren't beaten. So what happened? Why do you think it went with them? Because they were seeded. Nu ska jag få se på svensk vetenskap. Jag har lärt mig lite, jag har gått omkring och snackat med grabbarna här. Då har jag fått alla tips man kan få. Först måste jag lägga en primär bakom här för att som håller emot hela den här kraften. Tänk dig så killar kommer och slår emot. Det gäller armerat stål som tar emot allt. Det här är aluminium och det är mycket häftigare, lättare, så det här blir en lätt robot. Tack! Det är bra att du är behjälplig här vid utskänkningen av gods till mig. Här så lägger jag in en mycket viktig tvärstag som gör att om det kommer en sidosmäll här så tar den emot utan rundsnack. Här, det är väl nästan hjärtat i min maskin. Den här heter 411. Du kanske undrar varför den heter 411. Det är bara för att den gör det. Ska vi se vilken vapen jag ska ha. Den här kan klyva. Den här är lite... Man har en helt annan flexibilitet på den här. Oj. Jag tror jag tar den. En gammal engelsk spikklubba. För vi in där. I själva The Armor Center som den heter. Det är lite ord jag har lärt mig här i England. Det roliga med England är att de pratar engelska där. Och i Sverige pratar vi svenska. Så att nu tycker jag att den är klar, va? Det är en riktig match mot dem. Den är tung. Du kan lämna den där då. Jag försöker inte topprida mig. Hello fellows! Where is the arena? Oh. Please! Please! Ja. Förstår säkert vad du tänker. Ja. Du kan hålla på sådär. Du har inte varit i kontakt med Sir Killalog. Och det har jag varit. Ha, vad satt den där någonstans nu? Vad var det egentligen som hände? Vad gjorde du, Micke? Alltså... Ja, jo. Derek, får jag låna din hammare lite bara? Så här? För jag tänkte, Sir Killalog har varit framme här. Kom igen nu, Micke. Som expertkommentator och robotkännare så kan du ju knappast känna dig nöjd med det där fuskbygget. Är du klar nu? Ja. Jag la ner min själ i det där. Jag gjorde så gott jag kunde som den specialist jag är, eller hur? Hoppas ni kan vara med på resten av det här programmet. Och vi ses efter det här. Stanna kvar. Hallå! Vad gör du där ute? Jag försöker fånga en grantimmer. Chefen säger att du blir strandsatt. Robotar. Det finns ju både flugviktare, lättviktare, mellanviktare och så finns det tungviktare inom utmanarrobotarna. Alltså de flesta utmanarrobotarna ligger runt 80 kilo, alltså tungviktare. Men sen har vi de riktigt tungviktare. Det är de här husrobotarna. Väger mellan 105, 120
och Sir Killalot. 280 pure masker. Tänk vad du har läst på, Micke. Och ett av lagen som det går bra för i dagens program, det är Firestorm. Och de har Micke träffat. Nu ska vi få se det mötet. Okej, här har vi Firestorm. Do you need some help? No, I think we're okay at the moment. Just fixing a few problems that we have. Okay, what kind of problem do you have right now? Is it some electrical problem? Oh, a girl. Hello. There's a girl in this team. How does it feel? It's great fun. Everyone's really nice. Is it your boyfriend or the boyfriend? Oh, that one. He's with the brown eyes. Is it fun to have your girlfriend with you? It is, yeah. It's good fun. Yeah? It's nice to work on it at home as well. Okay. So obviously, a lot of work goes into the robots before we come down to Robot Wars. So it's good fun, yeah. And a new question. Who is the driver? It's you. Well, Graham, we share sometimes, but usually I do most of the driving, yeah. You share everything? No, just the driving. No, just the driver. Okay. I think I must go to another robot. Good luck. Thank you. Thank you very I much. think you have a problem with the battery. Firestorm 2 vidare till final. I den andra semifinalen skulle Scar ha mött Ming 2, men det blir The Morg istället. Scar är trasig. We lost both motor drives. The gearboxes are blown, so we've got no chance of getting another one. So we're out and Morg are back in. We are chuffed we're back in. Obviously kept in for these boys because we've got friendly with them and we've had a couple of drinks with them and a couple of more drinks and a couple of more drinks And a swimming couple pool of more drinks and a good sing-song. and a sing-song. We got to know them really well. Perhaps one evening and obviously we're coming up to Leamington Spa for our holidays in the summer. Coming down. Apart from Down to building Swansea, robots, yeah. Good fishing down in Swansea, is there? Is it? Yeah. Oh, yeah, Good very sheep good. safari down the Gower. Yeah, we do sheep safaris and things like that. So you're ready for the next round? Yep. But tell me the real reason that you're here. Well, I've heard rumours. yeah, well, Go on, we were I'll here at squeeze the it out last. of We you. were here at the last wars, and we were up against Mortis, and we didn't really have a good crack at it, and we didn't do very well. Cut a long story short, we lost, and Arthur said to us, "Look, don't mean to, be rude, guys, but I don't know why they put people like you up against guys like us." And I thought, right, that's it. I'm going to come back and I'm going to show him who's the best here. So we want to get through to Mortis. Yeah, well, good luck to you for that one. Thank you. I'll be there. Thank you. Rooting for us. Yeah. Thank you. The Morg team have been incredibly lucky because Scar should have been in your place for this round, shouldn't they? But they couldn't get their robot back together, so that's what happens on Robot Wars. They are out, and you guys are back in. That's right. So what was your technical problem? We had a bench shaft and our tool down there, but this is off Scar. This is the gearbox that went on their robot, which is why we're in. So you see the teeth are stripped on that. So that's how we got in. Right. We just had a minor problem with the bench shaft, that's all. And I heard they even helped you sort your robot out. Yes, they did. They were very Wonderful. helpful. Yeah, very helpful. Excellent boys. Well done. The Morg back from the dead. Yeah, Morg back from the dead. And I happen to know that you used to manage a women's rugby team. That's right, the Welsh women's rugby team back in 1994, I think it was. No, nothing is as scary as that, is it? No, you're right there. That'll be fun. Roboteers, stand by. Och här får nog Ming 2 hålla som favorit mot den återinsatta The Morg. 3, 2, 1. Activate. Ming 2 smiter undan direkt. Försöker ge sig själv ett bra utgångsläge för den första attack som kommer där. Men The Morg kontrar bra och kan ge tillbaka och komma in under Ming 2 som får ett litet lyft där. Men ingen ko på isen. The Morg över flamgropen. Ming 2 försöker hitta ett bra läge att komma under The Morg. Den vet ju att det är det som är grejen med den här runda tingesten. Att komma in under och välta runt den. Där ser ni att han rullar till. Kolla någon nu, då går han under. Den rullar tillbaks och kommer ner till startläge igen. Det har han gjort flera gånger ikväll. Har ni sett det? Och så är han redo ut och kriga. Perfekt! Publiken är med på noterna förstås. Vill att någon av robotarna ska hamna i gropen. Där bak Dead Metal också ute och vill visa upp sig lite grann. Här är en riktig kraftmätning mellan Ming 2 och The Morg.
Oj, oj, oj vad de tar in nu. Vem ska gå vinnande ur det här? Ja, Ming Tu är det som skjuter The Morg framför sig nu. The Morg som blir inträngd hos Matilda. Nu är det kamp. Nu är det tvekamp mellan där och nu är husrobotarna ute också. Oj, oj, oj. En bra fart över flamgropen igen. Det ser nästan ut som de tar eld, men de gör inte det. De hinner undan innan detta sker. Ming Tu, en ny attack mot The Morg, kommer in under och försöker vända runt det. Vet att det är grejen att göra om man ska vinna den här matchen. Men The Morg tycker försvarar sig väldigt bra så här långt och har inga stora problem i alla fall att klara sig. Alltså jag måste säga, det är starkt och den har en axel i sig som har gått sönder och klarat så här bra. Mycket bra, imponerande. Här nu är riktig kraftmätning igen. Och där stannar Ming Tu. Vad är det som händer? Aha, det är Ming Tu står still. Ming Tu kommer ingen vart. Ja, det är väl något som har gått sönder, en motor kanske. Vi ser på ansiktsuttrycket här också att den är trasig. Ming Tu kommer ingen vart och vilka kommer då? Chant kommer slå en gång, 2 gånger och så en... Nej, kommer ingen tredje gång. Utöver flamgropen med Ming Tu som hjälplöst bara har att hänga med i husrobotarnas våld. Han kan stå där och hänga lätt. På väg mot gropen är de då med Ming Tu. Sir Killalot. Får han något grepp? Publiken vill i alla fall att den ska ner i gropen och Sir Killalot skickar Ming Tu till den sista vilan. Cease. Man förstår glädjen hos The Morg. Återinsatta som de blev. Hade ju förlorat en gång. Nu i final! No doubt about it. Ming Tu goes out. The winners are the Morg! How you doing, young chaps? You must be gutted. You were doing so well for so long, and then you just seemed to run out of steam at the end there. We must have just stopped something. Yeah, you Something seemed to must have like, happened. burn out a motor or something, didn't you? Yeah. It just the drive just stopped completely, and I couldn't get it. The tools, the weapons were going, but nothing else was working. So You must have thought you'd had it at that stage where you flipped him onto his back. yeah, but he rolled back over again, which is a bit of a World's first self-righting tortoise. Yeah, we were giving it a good go, but unfortunately not quite enough. We broke down, so that's it. Really. Never mind. Commiserations, lads. Well, do you think you can go further? Oh, absolutely. I mean, we're chuffed. We're so excited to be here. And Morrison Comprehensive School down there in the corner as well. We're just so happy to be here. Anything we do from now on in is just a bonus for us. You're meeting Firestorm in the heat final. Now, Firestorm had a really easy journey through. He just danced and didn't have a fight. So, well, we lent them a screwdriver last time, and we're hoping they're hoping now they let us win this time. Ladies and gentlemen, let's hear it for Morg. Andrew and team, did you lose power? Yeah, we lost power. I don't quite know what happened, but the controller just stopped. It must have been a safety mechanism cut in that I hadn't removed. So it just stopped. Don't know why. It just stopped. Can happen to the best of you. Yeah, unfortunately it does. I mean, but perhaps I should have done some more practicing beforehand to find out. Well, it's always a good idea, isn't it? Yeah. But unfortunately, you won't go through now to Bolton Mortis, which we're No, all I know. excited about. Yeah, a bit of a shame, really. A bit of a shame, because we'd like to have had a chance to, in the next war, to get Mortis. But I mean, this war to get Mortis. But Yeah. that's obviously the way it And goes. do you have a message for them for the continuation of the wars? Well, yeah, I guess I got a message. If I can muster enough energy for the next war, then we'll be back, Mortis. So watch out. And this man builds helicopters, so he knows what he's doing. All right. Now, what are you repairing here? I know you've got hospital bed lifters in here. Yes, Which we- you've probably stolen from some old lady. Yes, we visited an old lady in hospital. Dorian took her flowers. Hugh kept her talking, and I took the thing off the bed. So, Sorry, old lady. You are joking, aren't you? if you're watching, we're doing well, old lady, so don't worry. Det är faktiskt min mormors säng ni pratar om. Bolt from the Blue borta, Ming Tu borta. Ger oss följande final. Firestorm 2 mot The Morg. Why, Delilah. Why, Beautiful, guys. That was a special one for the ladies back home who are apparently missing their men. They're on holiday, and you're here for Robot Wars Yes, right. by the skin of your teeth. Well, it's in our teeth, yes. I mean,
We were on a dog's chance last time. Now we're on a blind dog's chance this time. Hopefully, we'll be a blind dog's chance with one eye next time. So we're up against Firestorm again. And yeah, we've helped repair their robot, so hopefully they'll take it a bit easier on us. We lent them a lot of tools in the last sort of hour and a half, so they should go easy on us so we can beat them. Mind you, we've sharpened up our offensive a bit. We made some nice holes in them this morning and hope to make a few more today. But if they don't, and we don't win this one, we know we live, boys. This is quite rare in Robot Wars to have you compete head-to-head again with the same team. Oh yeah, it certainly is. I mean, we wouldn't have been with them unless the other team in the first round had gone out. So yeah, it's quite strange. But luckily you were on top then, so Yeah. you must be a bit more confident than them. Yeah, well, I mean, we've beaten them once, so I think we can do it again. And have you made any changes to your robot? Yes, we have. We've put our bigger batteries back in that we had originally when it came in overweight, and we've taken out our little jumping cylinder, which doesn't really affect the robot's performance much because it didn't really have much effect. Right, so you've scrapped that and gone for more power. Yeah. Which you probably won't need because you did win last time, but they are a lucky team. Oh yeah, they certainly are. I mean, with the luck they're having, I mean, we'll be down the pit. Oh, don't say that now. Don't tempt fate. Firestorm 2 har tagit sig till final genom att piska The Morg en gång ikväll. The Morg som åkte ut och hamnade över brödrosten. Firestorm 2 vann emot Bolt from the Blue genom domslut. Sensationellt nog är The Morg i final. Blev återinsatt på Scars bekostnad och lyckades till slut slå Ming 2 och möter alltså Firestorm 2 i final. From Durham, seed number 5, Firestorm. Som kostat 30 000 kronor att bygga för ingenjörsstudenterna Graham Bone och Alex Mordew. From Swansea, Morg. Mormors sjukhussäng finns i den här maskinen. Mark Cooper, Hugh White och Dorian Cavoy. Roboteers, stand by. 3, 2, 1. Activate. Kvällens final är igång och inte är det någon speciellt klockren final. Firestorm vidare på domslut och The Morg in på ett bananskal. Det var ju Scar som skulle ha gått till semifinal egentligen. Där kom The Morg in istället som Scar var trasig och här är det nu i final. Helt otippat. Men det är Firestorm 2 som har övertaget så här långt i alla fall. Vi har sett det där förut. Ja, jag tänker, det är kul att se två sådana olika robotar. En som jobbar med att rulla här, som här The Morg, och så Firestorm som har så enormt stark flipper, alltså, som vill hela tiden bara flippa undan den där lilla Skogaholmslimpan. De här två har ju mötts tidigare ikväll och det känns lite grann som om Morg har lärt sig sin läxa från förra gången. Den är duktigare på att försvara sig nu och håller sig undan när Firestorm vill komma till. Men här verkar det ändå man lyckas. Ja, nästan i alla fall. Kommer den runt. Här får du nya möjligheter. Oj, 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 där ser ni vilken rullning. Oj, det kan vi se från Matildas kamera här. Den rullar, kommer ner på rätt köl igen. Oj, oj, nu har de aktiverat Matilda. Aj, aj, aj. Ytterligare en ingrediens att hålla reda på för de båda robotarna Firestorm 2 och The Morg. Matilda är alltså aktiverad. Ny rullning där på The Morg. Det är nästan som Frank Andersson gjorde. Det är fint rullning. Jaha. Ja, nya möjligheter för Firestorm 2. Är det verkligen på bettet här? Det är ingen tvekan om vem som är aggressivast i alla fall. Ja, det är ingen rundsnack om fika längre. Det är Firestorm som är... Han är enorm. Skulle den här matchen gå till domarna, då är det definitivt Firestorm 2 som är favorit. Så här långt i alla fall. Inga attacker igen från Firestorm 2. De håller sig lite grann på avstånd från varandra här en liten stund. Vi ska se nu då. Titta här. Nu är det The Morg som är på bettet istället och ger sig på Firestorm 2. Det är väl egentligen första gången i den här matchen som man gör det. Ja, det har du rätt i. Firestorm 2 lyckas ta sig ur den knipan i alla fall. Ja, nu öppnar sig gropen. Båda robotarna farligt nära gropen. Mycket farligt nära gropen. Det är Firestorm 2 som kör ner. Nej, det var The Morg som var först i. Ja, grabbarna i The Morg i alla fall helt övertygade om att de har vunnit den här matchen. Jag är också övertygad. Det är solklart. Cease. There's a bit of controversy here.
The Morgue think they've won, but the judges want to make a decision. So we're going to have to go over to the judges. Ja, det var Firestorm 2 som var den absolut aggressivaste utav de två robotarna. The Morgue fick en rejäl smällare upptryckt mot Matilda. Den var på attack ytterligare gånger och även här, när det nu ska avgöras vem av robotarna som var först ner i gropen. Där syns det ju tydligt att den åker i först. Och det är det som domarna ska avgöra. Vem av robotarna satt fast först och kunde inte komma därifrån. Okay, chaps and ebbs. Hot up here, isn't it? Sweating on a decision, aren't we? Well, the decision's come through. And what the judges have said is that the pit was activated. And Morgue went into it first. And though it wasn't immobilized for 30 seconds, they say Firestorm was winning on points up to that point anyway. So they've given it to Firestorm! You guys must be absolutely gutted. Well, looking down there, Craig, there's one in the pit and there's one out of the pit. But We always get a bit of unfortunately, controversy on Robot Wars. I don't make the decision, so you don't chin me. You're almost in tears. Hey, we know where you live, boys. And we come into Durham to find you, man. Pits or no You were pits. convinced you won. That reaction was great television. But the judges have made a decision. Like Mark says, Cooper, outstanding driver. Yeah. There's one in the pit, there's one out of the pit. They said you were immobilized and you were kind of in the pit. That was their decision. Never mind. Take it up with the judges. You better find out where they live as well. Ladies and gentlemen, give a round of applause for the Morgue Posse! You must be totally relieved. Yeah. Did you think you'd won it? We thought we had. You thought you had. You thought they were in the pit before you. And both of us were immobilised at the end, and I think we'd been sort of rolling them over a few times. So we thought we'd won up to that point, and then when both went in the pit, weren't really sure. Good for you. The judges agreed with you. Again, yeah. Ladies and gentlemen, the Firestorm Posse! Well, you can stick your vegetarians and your old carnivores, because we only eat metal on Robot Wars. Bye-bye. Det blev ett rejält annorlunda program med The Morgue som först åkte ut och sen kom den in igen och detta på bananskal. Ja, så de var helt säkra på att han hade vunnit där när de låg i gropen. Men domarna tyckte lite annorlunda, det är ju så. Men du såg den där långa killen som var på att börja grina där? Ja, det blir verkligen allvar för en del. Det var allt för idag. Nu får ni hålla er till nästa vecka för då är mördarmaskinerna igång igen. Vi ses. Hej! Nästa gång ska Steg 2 försöka ta sig till semifinal. I övrigt bland de 6 utmanarrobotarna nästa vecka Kronos och Mortis. Mortis med sin kraftfulla yxa. Robot Wars har alltid en överraskning i bakfickan. Vill du bygga en egen robot eller är nyfiken på hur det går till? Ja, gå då in på Robot Wars officiella hemsida eller på tv4.se. Där hittar du regler och all information om hur man kommer igång. Detta plus massor av roligt för dig som är robotintresserad. Så inte av